inte ett rätt. Vi får skynda oss lite, tror jag. Är inte den här lite gammal? Såg du mig? Jag vet ingenting! Nej, den är okej. Bruno, för fan! Den är okej, säger jag ju. Men det är ingen fara, den är bra, säger jag ju. Sen så har vi inga ägg heller. Undrar du varför sur för att du glömde handla igår? Köper du lätt margarin för? Det är ju bara lite tjock. Tycker du är tjock? Ja, för min skull köper du lätt margarin. Som att det börjar bli lite.
Man måste vara lite förtidsam. Om vi börjar köpa lite margarin nu så... Så blir det ju aldrig tjock. Det blir ju aldrig tjock. Det här är lättost också. Nej, det tror jag inte. Den där köpte väl du? Ja, det gjorde jag. Ibland tycker jag att kiss, alltså urin, ibland tycker jag det luktar gott. Va? Ja, alltså jag skulle ju inte smaka det för det, men ändå. Verkligen inte. Men för någonting luktar gott så behöver det inte smaka bra för det. Ibland så luktar det liksom väldigt starkt av någonting. Som nu till exempel. Känner du vad det luktar? Det luktar liksom gräsbrand eller något. Det är liksom som lukten sitter liksom fast i luften. Känner du? Så allt man behöver göra, det är bara att blunda. Och sträcka ut tungan. Och sen kan man liksom smaka på lukten. Så det som luktar kan smakas av. Och sen blir det en smak av det som luktar. Man kan liksom, man kan smaka det luktar. Det klivar liksom fast här. På en tejpbit eller någonting. Eller något. Vilken tur att det inte luktar något farligt. Jag tänker om det skulle lukta något som är farligt, som död eller något. Och så smakar man bara på det. Och så dör man bara. Bara så där. Fy vad läskigt. Eller hur, Sara? Eller hur? Sara? Sara? Det är nog. Sara? Men det är ju lite nyfiken liksom. Jag vill knappast på smaka. Jag läste någonstans att morgonurin ska vara nyttigt. Det tror jag inte på. Nej, inte jag heller. Men fanns det inte någon sån där... Eller finns det inte någon sån där hälsoguru som säger att man ska dricka 1 deciliter varje dag av sitt morgonurin? Att man... Fy vad ska... äckligt. Usch. Ja, nej. Det tror inte jag heller på, men... Det är så många konstiga saker som... somliga hittar på. Jag tycker folk allt för billigt går på vad som helst nu för tiden. Bara för att det ska få dem att se bra ut eller må bra.
Att dricka sitt eget urin. Usch, det är sjukt knäppt. På morgonen också. Då luktar det ju verkligen inte gott. Det är sjukt knäppt. Så du skulle inte ens dricka det? Än som du blev typ 20 år äldre? Absolut inte. Ja, men 50 då? Och så där kan vi inte hålla på och resonera. Ja, men 100! 100 år! Lägg av nu. Nej, men 1000 år! Varför skulle jag vilja leva i 1000 år? Va? Frågan är ju faktiskt varför man skulle vilja leva överhuvudtaget. Jag är född här. Jag kommer säkert också dö här. Allt mot min egen vilja. Vem har någonsin frågat mig om jag vill bli född? Va? Vem har ens tänkt tanken på att fråga mig som ofödd? Nej, ingen. Ingen någonsin alls. Nej, det har bara bestämt så att jag ska födas. Punkt slut. För någon sekund där skulle du kunna vara mig. Och jag kanske varit du. Tycker det är så nesligt egoistiskt. För vem är jag född? Va? Inte är det för min egen skull i alla fall. Är det för någon annans egoistiska ha-galenhets skull? Ego. Men det var någon annan som bestämde att jag skulle födas. Varför? Sen så fortsätter det så resten av livet. Hela livet. Någon annan bestämmer vad man ska jobba med. Vad man ska göra. Var man ska bo. Och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. När ska någon någonsin fråga mig om någonting? Aldrig. Det är en lång tid bort. När tror du att man kan hitta aldrig? Nej. Antagligen hittar man aldrig. Ska jag sen också försöka spela glad? Bara för att jag råkar finnas till? Sara! Tänk sen när allt är borta. Borta. Det är bara ett ord. Så, varför skulle man vilja leva i 1000 år? Ja, men tänk så mycket som du skulle få uppleva. Tänk så mycket skit man skulle behöva gå igenom innan livet var slut. Rena mardrömmen skulle jag tro. Nej, man skulle bara bli bitter. Hur så? Ja, man snackar om att man skulle vilja ta livet av sig bara för att slippa vänta på att livet ska ta slut på ett naturligt sätt. Tror du? Ja, absolut. Ja, nu känner jag mig av feber. Dricka upp din juice nu, för vi måste skynda oss på. Jag tror vi börjar bli sena. Nej, skynda dig på. Frågan är ju faktiskt varför man ska börja leva för överhuvudtaget. Nej!
fan, du har ju hundpiss i håret, Bruno. Fan, vi har pitch, jag fixar nu. Du, det är viktigt då. För fan, kom igen då. Kom igen, Bruno, kom igen nu då. Kom, du. Jag fixar nu. Men stick då, kom, för fan. Det... Fixen väntar. Så. Helvetes jävla. Det är läkare. Ja, har det. Ja, just det. Jag hade kunnat be om vad som helst. Inga begränsningar. Statsminister, president. Men jag hade ingen jävla lust. Ingenting har ett slut som inte har en början.